Så de här rynkorna. Och nästa vecka fyller jag ju faktiskt 64. Och det kanske börjar bli dags att dra sig tillbaka. Men vem skulle ta över butiken? Kanske Cindy. Ja. Jag älskar munkar. Vi är så gulligt med en liten flyg. Nej, kanske Sebastian. Nej, jag har nog underskattat Ulf. Stig, jag kom på det. Vi flyttar ostbågarna till ostdisken. Nej, kanske inte är så farligt.